Påsken är över, firandet är avklarat och det blir vardag. Den dramatiska berättelsen från långfredagens mörker till påskdagens ljus slår an och lämnar eftervärme. Förändring är möjlig. Hur ser ditt långfredagsmörker ut? Vad har slocknat och var har sången tystnat? Hur ser ditt påskdagsljus ut? Var knoppas och var spirar hoppet? I glipan mellan framtidsplaner och verklighet finns både bråddjup och den största glädje. Genom vår närvaro är vi hos varandra, bekräftar, berör och upprör. Att leva är att vara sårbar. Men också formbar. Gud läker och omformar. Berättelserna är många om hur möten med Kristus förändrar. Gemensamt för dem är en annan riktning. Omvändelse är att gå i en annan riktning. Göra lappkast i skidspåret och vända 180 grader. Bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Jesaja skriver i kapitel 43, vers 12. Jag är Gud. Också i framtiden är jag densamme. Dagens bön. Livets Gud, du som skänker oss påskens glädje, låt oss bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan, så att vi dagligen dör från synden och uppstår till att leva i dig för evigt. Genom Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den heliga anden, från evighet till evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen.
Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.